Senare och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska jag testa ett helt ansikte, hörni, med glossiga produkter. Bland annat deras nya Stretch Foundation. Vi ska testa deras nya pennor som kommer i otroliga färger. Här ser ni dem. Och en ny läppprodukt som jag tror att jag kommer älska. Vi ska testa deras puder. Ja, men det kommer vara en massa gott och blandat. Så jag vill inte hålla det här för långt. Låt oss dyka in. Jag är en millennial och jag älskar glossier. Jag vet att det är lite så. De är liksom inte... Det är som att de inte gjort så mycket kul på senare år. Men sen släppte de den här Stretch Foundationen. Och då tror jag ändå att många av oss bara... Så vi kan faktiskt börja med den här. Det finns väl egentligen ingenting att vänta på. Grejen med glossier idag är att de har släppt den här Stretch Foundationen. Och på förpackningen så står det så här: light to medium coverage, natural finish. Ja, det är det som står. Apply 1-2 pumps onto clean moisturized skin and blend for a seamless finish. Add more for extra coverage. Och jag kommer att applicera den med en blöt svamp. Det är så jag brukar applicera mina foundations. Jag kommer på att jag inte har en spegel, så ge mig en sekund. Det här är alltså färgen medium 2. Alltså jag vet inte, den kan vara lite för mörk. Jag är ju också i mitt mörkare nu. Så jag tänker att jag kör 2 pumpar. Så. Jag unboxade hela PR, eller PR, jag köpte själv, det är inget PR-paket. Jag unboxade hela paketet på TikTok och bara visade. Och då swatchade jag förresten de här pennorna. De sitter, så de är sjukt taggade att testa. Men färgen ser inte helt dum ut. Så låt mig helt enkelt... Alltså okej, okay, förlåt, men den här färgmatchningen är ju... Ser inte den helt sjuk ut? Gud, det tog, känns som att det tog alldeles för mycket. Så den här ska ha liksom en naturlig finish då. Så jag går in med en blöt svamp direkt och bara kör. Vet ni, jag tror att det här är bra färg. Den är lite för ljus för mig just nu. Men jag är som sagt i mitt brunaste just nu. Så jag tror att den, om en månad eller så kommer den här vara bomb.com. Mm. Jag tror att vi ska köra lite wear test med den här faktiskt. Ja, det ska vi. Vi kör 5-6 timmar i alla fall. Okej. Okay. Vet ni vad jag tror att jag ska göra? Jag ska nog hämta en borste. Om jag hittar en ren. Och blanda ut den andra sidan. För att jag ser att den är väldigt låg täckning. Vilket jag inte har någonting emot. Alltså undertonen är en sjuk matchning. Jag menar sekund. Det här är en Make the Make Sheer Blush Brush. Men jag tycker om Underdent Foundation. Så jag kör den här sidan helt enkelt. Okej. Ja, den har verkligen light medium coverage. Det håller jag med om. Den är verkligen skin-like. Den sitter jättefint. Hörrni. Den här var fin. Den här är verkligen till dig som gillar no makeup makeup. För att den, som sagt, den är varken matt eller glowy. Den är verkligen snällt rakt in i huden liksom. Det är det jag gillar här, för att jag ska köra ett till lager och så ska vi se hur det blir. De har ju, jag glömmer av vad deras skin tint heter, jag ska se om man kan bygga upp den. Men jag gillar den, men den är verkligen så här. Den har ingen täckning alls typ. Och det är lite tråkigt tycker jag. För någonting, jag vill att det ska synas liksom. Ja, jag ser att den är byggbar också. Jag ser definitivt att det här andra lagret, och i kameran ser jag förresten mycket blekare ut än vad jag gör i verkligheten. Men vi ska få tillbaka lite liv i ansiktet med bronzer sen. Den är liksom, den har lite täckning, men den är verkligen hudliknande. Eller vad ska jag säga. Sitter jättefint på näsan, sitter jättefint över liksom utslagen eller vad ska jag säga, finnarna som jag har. Den här får en 5 av 5 som första intryck. Mycket nöjd. Ni ska få en liten close-up då. Jag tror att den har vad heter det? Fokuserat rätt. Ser ni hur fint att sitta över näsan? Porerna. Finnen där. Det var jättefin. Det finns inget dåligt att säga om den här. Om den inte sitter skiten i dagen då. Så.
Låt oss köra deras stretch concealer. Den här har ju funnits länge. Men de har gjort om nyanserna så att de nu matchar foundation nyanserna. Så innan hade jag färgen G9. Nu har jag medium 1. Och jag var lite rädd att den skulle vara för mörk. Men nu när jag kollar på den så tror jag inte det. Och jag kan faktiskt bara applicera den här med fingrarna. Så jag liksom doppar fingret så. Och sen så jobbar jag in den. Och just nu så är det en väldigt fin färg på mig, ser jag. Syns inte jättemycket. Men jag gillar inte när concealern blir för ljus. Och jag gillar jättemycket när concealer, som ni ser, får en glowy finish. Det är min favorit typ av concealer. För jag tycker om att se återfuktad ut under ögonen. Jag hatar att se torr ut. Men jag hade förmodligen kunnat ha en ljusare nyans. Med tanke på att jag kommer bli blekare. Den gör inte jättemycket tyvärr för mina mörka underögon. Jag känner typ att de nästan syns lite mer. Eller? Jag vet ju om att jag gillar den här formulan. Men jag tror kanske att jag borde tagit en annan ljusare färg. Med kanske en annan underton. Jag gillar inte färgen jättemycket om jag ska vara helt ärlig. Men finishen är mycket fin. Det här är ju väldigt bra concealer för de som än en gång inte gillar jättemycket täckning. De vill inte att det ska synas och så. Och det står medium coverage dewy finish. Och vilket är exakt det den är. Use fingertips to tap and blend onto skin. Fel färg. Jag ser nästan lite trött ut tycker jag. I alla fall i kameran. Låt oss köra bronzer. Det här är deras Solar Paint bronzer i färgen Ray. Och jag har testat den här innan och då tycker jag typ inte om den för att jag tyckte att den var för glittrig. Idag när jag swatchade den på min hand, när jag unboxade på TikTok, så kände jag, fan, undertonen är rätt nice. För den såg ganska gul ut då. Men nu ser jag att den är typ röd. Och det är en typ av underton som jag inte gillar. Så låt oss se hur den ser ut när vi blandar ut den. Jag kör med svamp. Okej. Fast den är fin. Den blev inte så himla röd när jag blandade ut den, men det försvann ganska mycket. Vad står det på den här då? Dot onto face wherever you want a warm sun-kissed glow and blend with fingertips. Luminous bronzer cream. Jo. Men fin blev den. Den jobbades in otroligt fint med en svamp. Undrar om jag har använt denna med en svamp innan. Eller hur jag har blandat ut den. Jag kommer i alla fall ihåg att sist jag testade den här. Då gillade jag inte att den var så skimrig. Men då var jag inte heller lika inne i skimriga bronzers. Då var jag väldigt inne i matta bronzers. Och nu är det verkligen tvärtom. Jag älskar skimriga bronzers. Så finishen på den här är något otroligt. Jag minns, nu vet inte jag vilken shade i liksom rangen som den här är. Och den är mörkast eller ljusast. Men jag vill minnas att folk som var för ljusa inte riktigt gillar de här. För att de var liksom för varma i tonerna, bara se om de liksom gick mot en röd underton eller en gul underton eller guldig, så tyckte folk att de var alldeles för varma. Och det kan jag förstå att folk kan tycka. Så att det kanske, jag vet inte, som sagt, de kanske har släppt fler av de ljusa nyanserna nu. Men om de har samma nyansutbud som de hade för ett par år sedan när de släpptes, jag tror att de hade 3 stycken då, då kommer du förmodligen inte tycka om det ljusaste om du är
ganska ljus av dig, helt enkelt. Jag gillar den. Jag har ingenting emot att den är lite röd under tonen. Jag tycker att det passar mig väldigt bra just nu. Jag... Alltså om jag ska vara petig... Vilket jag tycker att jag får vara. Så tycker jag att den är lite för röd. Jag hade gärna haft den lite gulare under tonen. Finishen är jättefin. Jobbar in sig jättefint i huden, så det är inga problem. Utan mitt enda problem med den här är... undertonen. Att den är för röd. Men den är helt klart godkänt. Det är en väldigt fin produkt. Det är bara en preferenssak liksom. Formulan i sig är väldigt fin. Jag kör lite rouge. Jag har testat deras Cloud Paints många gånger. Jag har haft alla färger i omgångar. Sen har de blivit för gamla. Så då har jag rensat ut dem. Jag tycker inte riktigt om den här typen av förpackning. För att, jag ska visa er. Det är väldigt lätt att man får ut alldeles för mycket produkt. Och då kan man inte få in den igen. Så det kommer med en liten sån flärp. Kanske att de inte överfyller dem lika mycket längre. Men jag får med att det blir ganska kladdigt liksom. Så det här är liksom en lite mer rosa nyans. Färgen heter Puff. Och jag kommer att blanda ut den med Beauty Blender. Till alla stora förvåning. Jag vill minnas att det här är kanske inte den absolut lättaste produkten jag jobbar med. För jag får med att den försvann helt när jag försökte applicera med, blanda ut den med svamp. Du får nog försöka hitta någon sorts borste istället, tror jag. Alltså, jag vet att folk inte tycker om så mycket rouge. Jag gillar ju väldigt mycket rouge. Och det gör ju att man tenderar att tycka om formulas som är ganska lätta och vattniga och geliga. Men det som är problemet med det för mig är att jag tycker oftast att det separerar liksom basen under när man använder en sån här produkt som... Nu ser jag att den här är alldeles för ljus för mig. Jag vet att den är mörkare och rouge. Jag tycker liksom att krämformula som är kanske lite mer pigmenterade, inte jättepigmenterade, är oftast lättare att jobba med. För de lägger sig jämnare på huden. Om någonting är för tunt så tycker jag oftast att det inte lägger sig så fint på huden. Men... det här blir väl fint, eller? Jag ska låta den torka in lite. Gud vad det kliar mig alltså. Jag ska låta den torka in. Sen ska jag blanda ut den med min beauty blender. Gemenskap. Ja, den var fin. Den är lite för ljus som är just nu kanske. Fin är den. Men som sagt... Med tanke på att jag tycker att förpackningen är lite jobbig att jobba med och jag tycker att formulan är lite för lågt pigmenterad för att den ska... Alltså den är så lågt pigmenterad på ett sätt som gör att den blir typ svårjobbad. För då vill jag bara lägga på mer och fylla på där jag tycker typ att produkten har lyft upp basen under och det blir liksom lite typ ett hål i färgen. Och då liksom jobbar jag forever och blir aldrig riktigt nöjd. Men jag drar på lite till för jag gillar ju rouge. Det är ju ingen hemlighet för någon. Jag tänker att vi låter den här torka in medan jag applicerar resten av sminket. Och sen kan vi pull it back lite i slutet av videon. Det var en highlighter. Och den här highlighten har jag använt jättemycket och älskar den. Och det är verkligen den typen av highlighter du vill ha. Om du har ett svettigt glow. Det är deras Halo Scope i färgen Quartz. Tycker inte de andra färgerna är alls. Alltså de andra färgerna är ju typ andra undertoner. Men jag tycker att de är mycket mer glittriga. Just färgen Quartz. Så här ser den ut. Ser ni den där? Är så himla fint skimmer i. Så jag brukar bara... dra på lite så här på fingret. Och nu har jag ganska mycket glow här. Och så drar jag bara på. Där jag vill ha. Men vill du ha en väldigt naturlig, nästan lite svettig highlighter. Så kan jag verkligen. Förlåt, det har jag inte också. Verkligen rekommendera den här. Åh, så älskar att dra på. Mina favoritställen att ha highlighter är här i näsroten. Och sen... lite i pannan där. Okej, hörni. Nu ska vi testa en produkt som jag har så jävla taggad på att testa länge. Det är Glossiers Wowder. Hallå? Kan vi få lite fokus? Där. Den här produkten är ett puder.
Och jag sa det på TikTok idag, att idag, den här släpptes i USA när jag bodde där, för typ 2-3 år sedan. It was a hype. Men back in the day så gillade inte jag puder på mitt ansikte. Jag ville vara så flottig som möjligt. Idag är det andra bullar. Jag gillar att pudra T-zonen. Så det ska vi göra. Och jag kommer bara ihåg att en av mina favorit-youtubers, så här ser den ut förresten, den, det är liksom ett litet hål. Ah, Jesus. Det är ett litet hål och sen så är det ett nät och så studsar pudret upp där. Färgen är förresten G8 till G10 på den här. En av mina favorit-influencers, Jackie Aina, gjorde väldigt mycket reklam för den här. Och det var ju... Nu är ju inte jag så flottig, jag vet inte hur jag ser ut i kameran. Men den här foundation är ju väldigt hudlik finish. Så jag tror inte att jag har använt ett puder till den här. Men hade jag använt en lite flottigare foundation, då hade jag gjort det lite mer glowy. Men här ser ni. Det jag vill att ett puder ska göra när jag applicerar det, det är blurrar. Och min panna är... Så, låt oss testa lite på the pore area. Ja, oh, samma sak där. Jättefint. Ja, det här är ett puder jag gillar. Ser du det nu? Puder är ganska bra på att avgöra ett första intryck om jag tycker om eller inte. Och det här är fint. Jag har ju ganska så normal hud, ibland torr men oftast normal. Så har du fet hud så kan jag inte avgöra om du kommer tycka om det. Men har du normal till lätt torr hud så kommer du att gilla det här pudret. Fan vad nice, jag är så glad att jag faktiskt testade det. För jag har gått runt och tänkt på det här ett tag faktiskt. All right, tjej, ska vi göra lite bryn då. Glossiers, jag har två brynprodukter. Jag har deras Boy Brow som har varit, alltså de som kände för den här ett tag, för ett år sedan, 4-5 år sedan, 3-4-5 år sedan, jag vet inte exakt. Deras Boy Brow-produkt har folk helt galna i. Jag har inte den typen av bryn som gillar Boy Brow-produkten, det är en sån här Grooming Pomade. Så att det är liksom, tänk att formen är som en blandning mellan en gel och ett vax och den har sån här små hårstrån i sig och den är färgad. Jag har den i färgen brown. Varför håller jag 3 miljarder produkter i min hand? Så ser den ut. Och jag är en sån person som tycker om när mina bryn är stylade upp till skyarna. De ska gärna se helt pålimmade ut mitt ansikte. Men på senare tid så har jag faktiskt gillat en mer naturlig look. Just nu. Så jag tänker att jag kanske kan gilla den här. Så jag har den och sen har jag deras brow flick penna som då är en sån här vet, typ tuschpenna för brynen. I färgen. Också brown. Och jag har testat den här innan och jag vill minnas att det jag irriterade mig på. Ser ni det? Ja. Det var att den här applikatorn är ganska lång. Och jag kände inte att jag fick så bra kontroll. Och jag tyckte att formulan var lite vattnig. Men... ens sminkpreferens ändras konstant. Kanske att jag tycker om den. Så vi testar Boy Brow först. Ta bort lite, inte för mycket. Och sen ska jag gå in först där jag vill ha det största lyftet liksom, eller det mesta lyftet i mina bryn. Och det är alltid här ute i vart brynet böjer sig. Så jag går in lite här. Och det här är då grejen med såna här produkter. Att om mina bryn hade hållit sig här, som jag precis har ställt upp dem nu, så hade jag varit jättenöjd. But they never do. De åker alltid ner och ser ut att vara typ out of place. Och det jag gillar inte när de inte är, när de inte ligger perfekt liksom. Men jag ska ge en chans. Jag vet som sagt att det är jättemånga som älskar den här produkten. Jag gör fortfarande inte det. Det här är bara inte min typ av produkt. Tyvärr. Jag vill liksom att här. Nu ska du stå där. Sen ska jag kamma ner dig lite. Och sen är vi nöjda. Men
Det är inte den typen av produkt, tyvärr. Se om det här brynet som sagt håller sig i en ganska fin form. Nej, kolla nu börjar det släppa ner och så blir det ett glapp här uppe. Vi ser hur mycket fixar det med The Brow Flick. Jag ska låta det torka lite. Okej, så vi går in med Brow Flick och då tycker jag om att gå in här nere. Och skapa liksom hårliknande, stråliknande hår, va? Har ni fattat grejen? Och det gick ju bra. Men den är inte till, alltså den är fin. Men NYX har ju min favorit sån här produkt, till och på att säga. Som, gud alltså det här är ju katastrofalt. Hur får ni det att se rent och klint ut med den här brow-produkten? Boy Brow. Den är fin, men den är inte lika bra som NYX. NYX har en mycket, mycket, mycket finare applikator som gör att man verkligen kan fejka det här strået liksom. Medan det här blir bara mer en blob. Så den är betydligt mycket mer svårjobbad. NYX Epic någonting heter den. Jag länkar den i beskrivningen. Den jag gillar som mest. Så att brynprodukterna var ingen hit. Tyvärr. Nu ska vi testa eyelinerna och jag är lite osäker på vad vi ska göra, men som jag sa, de sitter ju som freaking sten. Så jag tänkte att vi skulle faktiskt testa att göra något lite grafiskt. Så jag går in med den här då, jag vet inte hur nya eller hur gamla de här är, men jag bara såg dem på liksom The Online och kände, det här är ju min typ av produkt. Det här är alltså färgen Muse, den lavendelila, och jag kommer gå in och försöka måla någon sorts linje i mitt ögonlock och så får vi se. Alltså jag har ingen aning hur de här är tänkta att använda. Men jag använder dem så som jag vill använda dem. Och till det funkar de ju. Jag har inte så läst på förpackningen i mest skuld. Vad står det på den? Och det står... Draw a precise line to define eyes or smudge for diffuse effect. Sharpen as needed. Det är ju det. Jag tycker att den funkar väldigt bra. För att få till det här definierade. Å andra sidan har jag en väldigt van hand. För att göra den här typen av makeup. Och jag vet att. Är du nybörjare så. Är ju inte det här den lättaste typen av produkt. För att göra den här typen av look. Men den är väldigt fin på. Den är liksom inte för. Out there. Men den syns och den är fin. Det är en liten prick här kanske. Ja, det gillade jag. Varför gillade jag det så mycket? Det var lite gulligt. Så. Tänker jag att vi kanske gör det andra ögat i den här färgen. I will be back. En sak som var väldigt lätt var att jag kände att på den här ögat så blev linjen längst in lite för tjock. Och det var väldigt lätt att ta en liten tops med... micellärvatten för att liksom får du inte en helt jämn linje. Jag ska visa er här. Kolla. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det blir i alla fall väldigt, väldigt jämnt. Så att den sitter ju som en freaking smäck nu. Alltså den här eyeliner kommer inte röra på sig. Nu ska vi göra ett litet wear test, tänker jag ju. Men jag tror inte att den kommer röra på sig. Och jag menar till och med här då, om du känner liksom att nej men det blir ojämnt mellan den ena sidan och den andra. Nu faller allt till helvete, så kan du bara liksom. Så, ser de likadana. Okej, vi ska nog faktiskt testa att smudga lite. Jag tänkte att jag skulle ta den bruna färgen. Ge mig en sekund, jag ska äta bort det. Var är den bruna då? Girl, där. Vi kan faktiskt använda en topp, så jag behöver inte hämta en borste. Och jag tänker att jag ska... dra på lite här. Och ta topsen som har en torr sida. Ja då. Det gick alldeles utmärkt. Oj, den här var väldigt lätt att jobba med måste jag säga. Fin den här bruna var. Denna kommer jag använda hörni. Den var liksom... typ exakt samma färg
som mina ögonfransar. För det blir liksom en väldigt direkt en väldigt så fin effekt av att det kändes som att min fransrad bara blev lite tjockare. Eller? Inbillar mig. Ja, man har ju i alla fall lite tid faktiskt på sig att jobba innan det sätter sig helt. Det får jag ändå ge den. Så jag älskar den här. Det här är deras Lash Slick mascara. Och jag älskar den här mascaran för ett par år sedan. När jag testade den första gången. Men det var också en tid då jag tyckte om den här typen av applikator. Och det är liksom en sån här. Hello. Vad ska man säga? En sån. Ja, ni ser en silikonapplikator. Och det är inte, jag har gått över till att gilla mer. Typ. Vad heter det? Såna håriga mer. Mascara. Ja, jag hittar inga ord. Men den här var väldigt naturlig och fin. Och att den höll bra. Jag tror att den här har såna här. Nej, det har den inte. Den också har såna här fibrer i sig som Boy Brown har. Men det kan jag väl inte påstå att jag ser. Mascara är en sån grej. Den behöver ju vara på ögat hela dagen för att man egentligen ska veta. Men den ser fin ut. Separerar fint. Kanske separerar lite för mycket för min liking. Jag tycker om när fransarna blir så fluffiga i roten och sen separerade längst ut. Det här känns kanske inte exakt så. Låt mig göra det andra ögat. Otroligt naturligt resultat. Om det är någonting du är ute efter. Det är liksom ingen wow volym eller wow längd på den här. Helt okej. Men ingenting speciellt. Men låt oss se hur den sitter under dagen. Och så utvärderar vi den baserat på det. Då har vi bara en produkt kvar. Och det är läppprodukten. Och den. Den här måste vara ganska ny. Det här är deras G-Sweet Soft Touch Lip Cream. Use the applicator to line lips and then fill in for bold velvety color. Så det är den. Den är väldigt så här mossig. Och det här är då färgen Lane. Hallå. Kan du få fokus? Ska vi se då. En sån här liten hjärtformad applikator. Vet du fan, den passar jättebra. Det är bra med färgerna och looken vi har just nu. Men jag tänker att jag ska först applicera lite och försöka blanda ut och se om vi kan få till en lite mindre täckande färg. Ja, nej, den är inte riktigt. Fint. Det var någonstans. Jag kollade på Real Housewives of New York. De har ju släppt en ny cast nu, helt nya människor, vilket var bra på tiden, men de satt på någon middag någonstans och då sa de att ens läppfärg, alltså den läppfärg man väljer av på läpparna, alltså inte ens naturlig läppfärg, ska vara samma färg som ens bröstvårta. Och jag känner att jag är lite där nu. Som sagt, den här läppfärgen går inte riktigt ihop med looken. Men jag måste säga att den är väldigt fin. Det är en väldigt fin höstfärg. Och den är väldigt byggbar. Jag ska låta den vara lite mer pigmenterad. Och så ska vi se om den torkar ner eller om den håller sig mossig. Och sen kommer jag ta bort lite, för som sagt, jag tycker inte riktigt den passar med looken som vi har going on. Nu när jag kollar på min bas så har jag kanske ändrat uppfattning lite. Och jag tror jag vet vad det är som är problemet. Jag gillar inte alls, jag gillar mina ögon jättemycket. Jag gillar inte brynen, jag gillar läppen, men jag gillar inte hur mitt ansikte ser ut. Jag vet inte om ni kan se det här. Men här har vi en jättekonstig separation. Precis här så har all rouge försvunnit. Så där ser man bara min hud. Och sen är rougen och highlighten typ. Rougen är runt och highlighten är här uppe.
Så conclusion är att jag gillar foundation jättemycket. Och den har faktiskt torkat ner ganska mycket nu. Så den är... Jag vet inte om det är pudret eller om det är foundationen som gör att den ser ganska så matt ut. Men den är nog egentligen hudfinish bara att jag har pudrat. Concealern är jätteful. Alltså det är nästan så att jag ser mörkare ut i ögonen än vad jag gjorde innan. Så jag gillar foundationen, gillar inte concealern, gillar inte rougen. Gillar highlighten i vanlig ordning. Ja. Jag känner mig så pass stor att jag måste dra på lite annan concealer snart. Men skitsamma. Ögonprodukterna är jättefina. Kolla. Sitter som en smäck. Så hur oljelock du än har så kommer det här inte försvinna. Vilket är svinnice. Den bruna var jättefin. Och mascaran ser fin ut än så länge. Men den separerar lite för mycket. De blir lite för stråiga för min. Jag skulle vilja ta med lite mer fluffiga. Brynen, nej på båda. Jag gillar inte alls med bryn ser ut. Visst att jag inte skulle gilla boybrowen. Och jag testade den ändå. And here I am. Och sen läppen då. Jättefin. Och den torkar inte ner. Den känns fortfarande fluffig och så här sammetslen på läpparna. Den är bara fel. Se om den stainar lite. Det här blir finare. Bara så här. Den stainar lite, det gillar jag. Köper man typ röd eller rosa så blir det säkert fint. Det gillar jag. Låt mig dra på en lite annan concealer och fixa till rougen lite. Och så kommer jag tillbaka. Okej, okay, I am back. Och jag har fixat den här looken lite med concealern. För jag tyckte verkligen att den... Alltså jag tyckte verkligen att den förstörde allt. Jag ska flytta lite så att ljuset blir lite bättre. Jag känner att jag blev så ful. Jag känner att den här concealern verkligen bara förstörde allting. Men nu drog jag in min NYX Serum Concealer i färgen Golden. Och kände att det blev lite bättre. Jag drog på lite mer rouge och på lite mer highlighter. Och det känns okej nu. Men det är ändå någonting som är lite... Brynen är inte nice. Hatar brynen. Men jag gillar basen. Det viktigaste är att jag känner nu att foundationen är jättefin. Men den är liksom verkligen skin-like. Alltså den... Jag skulle inte säga att den är matt. Men jag tycker inte att den är glowy. Och det kanske... Jag måste nog testa den en gång till för att se... Liksom med alla mina andra produkter, hur jag känner. Det är lite svårt när man testar hela ansiktet med liksom olika produkter. Men jag tror att jag var ganska tydlig med vad jag tyckte om allting. Låt mig checka in igen om ett par timmar. Bara för att kolla liksom hur foundation håller sig på huden under dagen. Huden. Så vi ses då. Hallå. Ni är i mitt badrum på ovanvåningen. För att jag orkar inte dra ut ringlighten för ljus nu. Och det är kväll. Det har gått ungefär... Jag sminkar mig vid 2. Klockan är faktiskt 8 nu nästan. Så 6 timmar nästan har det gått. Jag har inte kollat på själva spegeln en gång. För jag har hållit på och sprungit runt. Och haft massor att göra. Så låt oss kolla spegeln. Hur den ser jättefin ut. Den har verkligen fadat. Liksom speciellt här nere. Du vet när man äter och så. Så ser jag att den har fadat jättefint. Men sitter fint i pannan, i kinderna. Mina liksom naturliga oljor har lite kommit ut. Så den, alltså vill du verkligen ha täckning men hudliknande och du har normal till ja, torr hud så kommer du gilla den. Har du fet hud kanske den är, kanske du behöver pudra mer bara, men jag tror du kommer gilla den då också. Alla hudtyper har gillat den här. Otroligt fin foundation. Concealer ska vi inte prata om, ni vet vad jag tycker om den. Den såg för jävlig ut nu när jag satt och redigerade materialet. Så man ser verkligen i slutet att jag ser sjukt konstig och mörk ut här. Och det är nästan som att mina mörka ringar blev värre. Pennorna är jättefina som ni ser. Sitter som en smäck, har inte rört sig. Alltså mascaran sitter som en smäck, har inte rört sig. Så den gillar jag fortfarande väldigt mycket. Så egentligen det jag inte gillade var concealern, jag gillade inte undertoner på bronsen så mycket. Jag gillar inte de här rougerna, de är alldeles för vattniga för mig och separerar. Jag älskar highlighten. Gillar inte ögonbrynspennorna, så det jag gillar var egentligen läppen,
highlighten, foundationen, mascara och ögonpennorna. Så där har ni mina 2 cents om Glossier. Jag bytte faktiskt om förut och tog på mig Glossier tröja för att jag vill ha någonting varmare. Tack för att ni kollade, som vanligt. Och vi ses nästa.